I måndags höll fyra organisationer i Chile en kväll för Syrien. Kriget drabbar vissa så de inte kan bo kvar. För att överleva får de lätt. Kan du berätta om den här kvällen? En kväll för Syrien har vi kallat den för, och det handlar om att vi vill göra skillnad. Situationen är ju så fruktansvärd och hela tiden matas vi i nyheterna om allt vad som händer. Och dels vill vi få information och dels vill vi göra skillnad. Och vi är en grupp organisationer i Ljungskile som har gått samman för att genomföra den här kvällen. Hur vill ni göra skillnad? Genom att samla in pengar som ska gå till ett flyktingläger dit många av flyktingarna från Syrien kommer. Och bland annat så kommer det att gå till lekparker, för vi tänker oss att barnen, man måste bry sig om hur barnen har det också. Vad hoppas ni att folk ska ta med sig hem ikväll? Mer kunskap om Syrien och kanske också lite hopp om att det finns en framtid för dem där och att det finns många människor som engagerar sig. Och kanske också att man kan engagera sig. Vi är fyra organisationer. Det är bara att gå med i någon av dem och hjälpa till. Vad gör du här ikväll? Jag är här som dokumentärfilmare och journalist. Jag har länge varit korrespondent i Mellanöstern för SVT. Jag har bott här nere i 15-20 år. Så att jag är här för att tala om Syrien. Och vad kommer du att tala om? Jag kommer att försöka... Jag gjorde en dokumentärfilm om Syrien för några år sedan. Precis före våldet, så att säga, innan det utbröt. Och jag ska försöka ge min bild av läget. Ingen ska vara ensam, fattig eller undernärd. Nu vill vi hjälpas åt med att ta hand om våran värld.